Once your commander reaches a certain level, you must upgrade their star level before they can advance any further. Use starlight sculptures and other sculptures to give your commander star experience. Rare upgrade items can increase luck, which has a chance to give the commander double star experience from the upgrade. Glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. I Ragnar Lothbroks namn kräver jag att kapitulera. I Ragnar Lothbroks namn kräver jag att kapitulera. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. För Odin! Mina glamorösa skor i Ragnar Lothbroks namn kräver jag att du kapitulerar. I Ragnar Lothbroks namn kräver jag att kapitulera. I Ragnar Lothbroks namn kräver jag att kapitulera.